tåg. Alltså, så vi ska vi göra det där? Därifrån, ja. Gör det nu? Som ett litet U eller liknande? Nej, bara, eller jag tänker bara som ett jävla... Skjut söderut alltså. Ja, exakt. Jimmy, hoppa inte runt för mycket så vi kör över dig. Stanna bilen! Ja. Jag knockade där uppe. De är så dåliga där uppe så det är inte sant. Jag sköt ett skott. Döda den kille i Ghost House. Han är så dålig eller? Ja.